Just det, jag tänkte blåsa medlemmarna där. Ja. Har du med den här fullmakten? Jag måste skriva på. Ja, just det. Ja, det är bara att skriva på längst ner här. Du tänkte gå vid 62 redan, va? De märker väl ändå inget. Det borde gå för loss ett par millar extra för det där alltså. Ja, jag tror de 13 miljoner skulle vara en... Jag sitter ju här bakom. Jag tror att hon har riktigt koll. Vi ska försöka här när vi förhandlar. Ja, det är bara att hon inte ser ändå liksom. Nej, precis. För nu har hon skrivit på. Då har hon skrivit på. Då är det redan för sent. Ja, precis. Och då, för det skulle vara lite bra om jag kunde få lös 13 millar så jag kan köpa den där kåken jag pratade om på franska rivieran. Ja, precis. Ja, med medlemmarna i LO är så jävla blåsta så ingen som märker en liksom. Nej. Jag drar undan lite pengar där. Det där mörkar vi rätt lätt, tror jag. Nej, men det är bra, Gunnar. Ja, bra. Ja, tjena, säg. Det är bra, hej.